Hej! Idag ska vi göra en storytime. Det är rätt nytt för oss. Vi vet inte om alla ni gillar det. Nej. Lämna gärna en tumme upp eller ner så att vi vet vad ni tycker och tänker. Det blir väldigt mycket oss idag. Men vi kommer att ta in barnen i slutet, tänkte vi. Ja, och sen så kommer vi också klippa in lite... Gamla bilder. Ja, vi upptäckte att vi var gravida med Harry, eller att Joanna var gravid med Harry i februari 2014. Och det blev vi väldigt glada över. Ja, vi visste ju inte att det var en pojke. Alma var då inte ens 2 år. Nej, precis. Så hon var rätt liten plutt. Hon blev jätteglad när vi berättade att det skulle komma ett syskon. Harrys graviditet var ganska olik Almas, för jag hade så mycket komplikationer. Först så mådde jag jätteilla, det gjorde jag i och för sig med Alma också. Men sen så blev jag väldigt stor, alltså han var ett stort barn i magen. Det var tungt, det liksom tryckte ner på benet, mina ådror liksom syntes. Jag hade väldigt mycket sura uppstötningar. Hela tiden han tryckte åt alla håll, liksom uppåt och neråt. Och det var tungt att konka på honom helt enkelt. Och sen var han ju ett väldigt aktivt barn, så han låg ju och sparkade hela tiden. Från vecka 17 och framåt så kickade han mig varje dag massor. Du fick ju till och med en fraktur på ena revbenet. Ja, och jag hade svårt att sova. Och sommaren 2014 var nog den varmaste i Sverige någonsin. Och vi hyrde ett hus på Gotland i 2 veckor. Och det var som att vara i södra Grekland. Alltså det var så varmt. Just det där huset var som att sitta på en smörklick i en stekpanna. Ja, det var ett stenhus på Gotland, inte nära vatten. Det var så varmt och jag svettade, så det var helt galet. Men det var väldigt fint att få en sista semester med bara Alma. Det var jättehärligt. Det finns någon bild från Blå lagunen där min mage bara skjuter iväg som en kanonkula. Vad roligt. Gud, det är bara liksom komma tillbaka till den och bara minns massa saker från den resan. Harry var ju beräknad 13 september efter sommaren i året. Och jag jobbade hela vägen fram till förlossningen i princip. För jag höll på med ett tv-projekt då som var väldigt stökigt. Och det var då en fredag och sen så var det lördag och söndag och jag började få panik eftersom han var sen. För att jag var så otroligt stor och Alma hade kommit 2 veckor tidigt i vecka 38. Så när vi kom till fullt datum och han inte hade kommit, då var jag så här, vad händer? Och du växte ju så otroligt fort där i slutet. Men jag var så stor, jag kände också att min kropp håller på att gå sönder. Han måste komma ut. Så på söndagskvällen hemma så satt jag och tryckte så min mage för jag tänkte att jag ska trycka ner honom. Egentligen säkert jättedumt att göra. Men jag kände bara att han måste komma ut. Just det, då visste vi ju att det var en kille. Vi fick reda på att Harry var en pojke i vecka 20 på det stora ultraljudet. Då sa barnmorskan att hon trodde att det var en Ja, hon pojke. sa, jag tror att det är ett gossebarn men jag kan inte garantera. Så att jag tänkte ända fram till förlossningen att det kanske var en tjej ändå. Jag var nog ganska inställd på att det skulle bli en pojke. Varför det? Nej, men jag vet inte. Jag tyckte jag såg någonting själv där på den där ultraljudsbilden och tänkte att men det där måste vara en pojke. Liksom. Det kan inte vara något annat. Okej, tillbaka till den här söndagskvällen då när jag trycker på magen och sen så går vi och lägger oss. Och sen så vaknade jag klockan 3 på natten av att jag kände att någonting var på gång. Och det sipprade lite vatten. Du vet ju att vattnet brukar gå. Det var ett liknande förlopp som vi hade haft med Alma. De kom också första verken på natten. Just det. Så att jag vaknade till och var så här, han verkar vara på gång. Då låg du och Alma och jag i våran säng.
Så det var jättetajt. Så jag kommer ihåg att jag går upp på natten, går på toaletten, hämtar en handduk och lägger i sängen där det var lite blött. Ja. Och sen så la jag mig skavfötters mer. Alltså med huvudet åt andra sidan. Och sen så fortsatte jag sova i några timmar. Och sen så kan det ha varit vid 6 så var det bara helt ohållbart. Då gick jag upp och jag tror att jag väckte dig. För jag var så här, gud det är så starka verkar, det gör jätteont. För så var det inte med Alma, då tog det väldigt lång tid. Och det var långt mellan verkarna. Men jag tyckte att det gick väldigt snabbt till att jag hade ont hela tiden. Och jag kommer ihåg att jag sa till dig att gud, det känns som att det händer för snabbt, jag blir rädd. Så då är det jättetidig morgon när alla vi 3 är uppe då. Och jag ber dig att ringa din mamma, alltså farmor, som skulle ta hand om Alma. Och du ringde din mamma, men jag tror inte du tog det jättestressat. Nej, alltså jag kommer ju ihåg Almas förlossning. Så att jag hade ju den i bakhuvudet och tänkte att det här kommer ta hela dagen och hela natten och han kommer komma ut imorgon vid lunch kanske och jag ska ta tid på mig och inte bli stressad och packa i ordning och liksom, vi ska göra allt. Medan jag faktiskt fick mer och mer panik. Jag stod i vardagsrummet och höll i fåtöljen och liksom skrek rakt ut för jag hade så starka verkar. Och då var klockan ungefär 6:45 på morgonen. Och jag var bara så här, nu måste farmor komma hit! Jag tänkte, jag kommer föda barn i hallen. Jag vill inte det, jag måste få sjukvård. Och du ringde väl din mamma och stressade på henne och då var hon redan på väg upp liksom för backen där vi bodde då. Och vi började, alltså, jag tror att du i alla fall insåg att jag var stressad, även om du var ganska lugn. Så slängde vi ihop våra grejer så att farmor han bara i princip komma in och så gick vi. Och då hade jag redan bokat en taxi. Ja, och vi hade ringt till BB. Men det var ju också lite körigt med BB. För det BB vi ville föda på hade inte plats. Nej. Och då så tipsade de om andra BBs. Och då fanns det inte så många platser i Stockholm. Där det är mer eller mindre BB-kris fortfarande. Så de sa att det finns plats på BB Sofia eller på Danderyds sjukhus. Och jag kände, jag hinner inte till Danderyds sjukhus för det var längst bort från där vi bodde. Jag kommer inte hinna. Då kommer jag föda i taxin och det vill jag inte. Men du ville inte till BB Sofia. Nej, men jag gav mig. Jag kände att det var ditt beslut. Så att när du sa att det blir jättebra med BB Sofia, då åkte vi dit. Ja. Så vi säger hej då till mamma och Alma, alltså min mamma och Alma. Och sen så hoppar vi in i hissen, åker ner och sen så står vi innanför portdörren och väntar i porten på att taxin ska komma. Då var klockan 7. För det här är sett i journalen. Ja. Då gick mitt vatten. Inte så att det sipprade lite utan det bara det var så mycket vatten i hela porten. Och jag kände att nu håller barnet på att komma ut. Jag fick verkligen fullständig liksom. Det är svårt att förklara känslan av vad jag ska säga panik, men man känner bara nej men gud, nu händer det. Och vad jobbigt och vad oförberedd jag var att det gått så snabbt. Så att jag stod ju bara och höll mig, för jag höll ju på att svimma av, för jag hade sånt otroligt tryck och det var så mycket vatten och jag vet inte hur du var då. Nej, jag hade nog ingen uppfattning om hur du var. Jag stod och höll i dig så att du inte skulle trilla, samtidigt som jag om vartannat sprang ut för att kolla efter taxin. Och den kom ju inte, så till slut så stannade jag bara en taxi. Just det, på gatan. Och sen så sa jag bara, vi måste till BB Sofia och vi måste hoppa in nu liksom. Och han började breda ut tidningar i taxin, för jag var helt blöt. Han hade ju några gamla dagstidningar som han la ut i baksätet. Så Johanna hoppade in där och sen så hoppade jag in efter och fick med våran väska. Och sen så kom ju våran taxi som vi hade beställt. Så ringde han mig, så svarade jag och sa att ja, men vi sitter redan i en taxi. Så han förstod ju att vi satt i den taxin som var framför honom. Så han hoppade ut och började komma fram och skulle så här öppna dörren. Så jag bad ju våran taxichaufför att låsa och bara åka och bara strunta i det. I allt det här så att jag faktiskt på riktigt och typ skrek. För jag hade så starka verkar så jag höll på att föda barn i taxin. Oj. Nu vaknar Harry.